är du ju. Och du hänger upp och ner. Underbart. Hermann har så fel. Du är rädd för mig och inte tvärtom. Oj, det här måste vara en av de underjordiska floderna. Wow! Nej, Malin har förvandlats till en fladdermus. Håll tyst nu, Hermann Price. Låter som hon är ganska långt ner. Ring brandman Sam. Malin Flod är fast i grottorna. Vi får visst åka tillbaks till bergen, Sam. Vi tar Hydrus. Vad hände? Vi hörde bara ett skrik. Ingen fara, jag kan de här grottorna. Försiktigt, Sam. Den här tunneln kan svämma över och är väldigt farlig. Hjälp! Var inte rädd, Malin. Jag kommer ner. Hur är det med er, Malin? Här får du vatten. Oh, tack, Penny. Jag halkade, men jag tror det gick bra. Du är långt nere, vännen. Vad tror du, Penny? Jag kan inte bära henne upp. Det finns ingen plats för oss båda två. Jag måste hitta en annan väg. Vad är det som är långt? Arnold, du stänger av strömmen. Penny, du släcker elden på övervåningen. Uppfattat, Sam! Strömmen är av, Sam! Jag lyckades få med djurräddningsuniformen. Jag är redo att bekämpa elden. Tyvärr, Elvis. Det är för sent. Elden är släckt. Vänta. Det är inte för sent. Vad är det, Hanna? Jag la in massor av pistor i vår ugn och satte på jättehög värme. Åh nej, det kan säkert brinna också. Jag är på väg! Strömmen är av! Alltså förlåt mig. Jag fick alla att klämma in för många pizzor i ugnarna. Jag tror jag körde lite med er. Lite? Jag vet att du försökte hjälpa din morfar, James. Men du skulle ha väntat tills din mamma eller pappa kunde hjälpa till. Jag är ledsen, Sam. Vi borde ha hållit ögonen på dem ordentligt. Och nu har morfar inte några pizzor till sin järnvägsskala. Jag tror att jag vet vad vi kan få tag i lite mat. Jag hoppas brandman Sam kommer hit med lite mat snart. Jag också. Jag är jättehungrig. Här kommer han ju. Jag undrar vad han har med sig. Men... Har man sett på maken? Det är inte möjligt.
Bella Lasagna! Bella Lasagna? Bella Lasagna? Det är så trevligt att träffa er alla! Och när brandman Sam sa att det var en akut situation så eldade jag på i pizzaugnen. Och gjorde så många pizzor hon kunde. Hurra! Jag är glad att kunna meddela att Radar är 100% frisk och kry. Hurra! Jag är lite förbryllad, Lisa. Varför har Radar varit så hängig ett tag? Jag har ingen aning. Bra gjort, gubben. Du förtjänar din favoritchokladbit. Stopp, Elvis. Choklad kan göra hundar riktigt sjuka. Har du gett honom många chokladbitar? Ja, nej. Jo, lite då och då. Mysteriet löst. Ture Edman hänger från kanten av en klippa. Ture Edman hänger från kanten av en klippa! Penny, du och jag åker dit till Venus. Elvis, kalla in Tom och helikoptern. Uppfattat, Sam! Gör det du ska, gubben! Jag är stolt över dig! Håll ut, Ture! Här kommer brandman Sam! Jag ser honom, Radar. Kära någon! Jag har det. Du måste vara försiktigare, Ture. Du kunde blivit illa skadad. Du har rätt, Sam. Jag tror jag har klättrat färdigt i träd. Det är mitt fel att du hamnade i trädet från början, Ture. Jag är hemskt ledsen. Vi vill ju bara hitta räven. Räven? Förlåt, snälla mamma. Jag glömde att du sa att räven är ett vilt djur. För jag tyckte att den liknade en hund och jag öppnade buren för att mata den och den rymde. Du menar den här räven? Ja, precis den! Jag och Herman försökte hitta den, men vi hittade den inte någonstans och... Kom den tillbaks? Han hittade hit alldeles själv. Verkar som han visste när det var dags för mat. Ja, nu verkar det som att alla är nöjda. Betyder det att det faktiskt inte var något som var mitt fel? Vänta här nu. Du sa att räva var precis som hundar. Ja, den här kanske inte var det. Eller, jag kanske tänkte på något annat djur. Vargar, pandor, gäddor, enhörningar. Borgen är på väg åt nord-nordväst, Sam. Uppfattat, Ben. Varför? Sa du att vi skulle hoppa på den? Det kommer gå bra, Malin. Den är ju full med luft, så den kan inte sjunka. Åh nej, inte du igen. Gas, gas! Nej, sluta. Försvinn! Nej! Vi är här nu. Ta det bara lugnt. Jag halkar av! Tack så mycket, brandman Sam. Tack för hjälpen. Vänta, vad nu? Förlåt, brandman Sam. Men det var den där dumma fiskmåsens fel. Herman, det var vårt fel. Vi borde ha väntat som min pappa sa till oss. Malin har rätt. Vi borde ha väntat. Förlåt, Mikael. Ja, så länge ni har lärt er en läxa. Kom ihåg att säkerheten alltid kommer först. Jag är bara glad att ni är välbehållna. Och att vi lyckades rädda hoppborgen. Nu måste jag laga den och blåsa upp den en gång till. Pussigt, Herman. När den är färdig sen, får jag hoppa först då? Stationschef Stil! Hur går det för Elvis och min tårta med passionsfrukt och pekannötter?
Du sa att du skulle be Elvis att baka en. Oh, just det, ja. Det glömde jag. Förlåt, Doris. Oh, nej. Men fiskfesten börjar ju om en timma. Eriksson, du behövs ute i köket med en gång. Jag är ledsen, men jag hinner inte det. Jag ska spela på den festliga fiskfesten. Jag vill inte göra mina fans besvikna. Men du måste hjälpa till att göra en efterrätt. Var det någon som sa efterrätt? Nej. Nu säger jag dubbe. Han är inte jag, chefen. Han är min kusin. Jag heter Jerry Lee. Jerry Lee Eriksson. En till Eriksson. Du borde fråga Jerry Lee. Han är en ännu bättre kock än mig. Titta här! En tårta med passionsfrukt och pekannöt. Är vi klara? Brandman Sam står beredd, chefen. Brandsoldat Friman står beredd. Brandsoldat Molinder står beredd. Brandsoldat Morris står beredd. Alla vi ett står beredd. Ja, det här är ju lugnande. Då så. Nu blir det show. Hallå, Pantypandy! Bra gjort, Elvis. Oh ja, bra gjort, Eriksson. Jag visste att du skulle klara det. Ja, kusten är klar, hörni. Tillbaka till stationen. Jag hoppas Mikael klarar sig lika bra som jag. Hallå, Pontypandy! Låt mig presentera den nya medlemmen i mitt band. Plinkmaster 2000! Jag blir alltid glad av att vandra i min stad. Den nya bandmedlemmen är inte precis som Elvis, eller hur, pappa? Det blir han! Vrid upp den helt och hållet, Joe! Kära någon. Åh, nej! Elvis hade verkligen aldrig gjort så där. Pappa, du måste sluta! Någon måste verkligen ringa brandman Sam! Mikael Blods gitarrmaskin har mist kontrollen och satt scenen i brand. Mikael Flots gitarrmaskin har mist kontrollen och satt scenen i brand! Elvis, du och Ellie åker Jupiter. Penny, du och Arnold tar Ven. Det här kommer bli jätteroligt! Vänta nu, var är årorna? Det finns inga. Finns det något annat vi kan använda? Åh, de platta spadarna! De blir perfekta! Nu tappar jag min paddel. Jag tror att jag kan nå den. Nej, nu tappade jag min. Vi flyttar iväg. Bara en sak att göra. Hjälp! Vad var det? Det är ju Herman och Daniel. Nej. Sam, hjälp! Vi driver iväg. Försök fånga repet! Tack så mycket! Tack så mycket! Ni två måste börja vara mer försiktiga. Förlåt, Sam. Farbror Sam, titta där borta! Nej, måste släcka den innan den sprider sig. Var är flamdämparna? Vadå? De platta spadarna! Du förstår, så här är det. Vi använder dem som paddlar. Sist vi såg dem så flöt de ner längs floden. Allting är Hermans fel. Jag bryr mig inte om vems fel det var. Om vi inte kan släcka elden så kommer den att sprida sig fort.
Inga brutna ben. Den fick sig bara en smäll. Det var väl för väl det. Vad i hela friden är det ni har gjort här? Vi har kommit i form. Jaha, jag hoppas att ni värmde upp innan ni började. Jo, jag... Och ökade långsamt. Det är en skogsbrand nära kvarnen. Det är en skogsbrand nära kvarnen. Vänta lite. Vart tror ni att ni är på väg? Inte en chans att de kan åka ut och jobba. Men det brinner ju i skogen. Jag är rädd att det är du och jag som får ta det. Va? Ja visst, vi. Jag ska bara hämta min hjälm. Håll er på avstånd allihop. Hjälpen kommer när som helst. Vad är resten av gänget då? Jag förklarar senare, men vi är här och är redo att hugga i. Okej då. Nu ser vi till att släcka den här branden. Ni två tar vattenslangarna. Jag tar flamdämparen. Mål! Strunta i fotbollen nu, Herman, och var försiktig med... Maten! Mamma mia! Vad har du gjort? Jag är hemskt ledsen. Jag tar hand om det här. Du tar ut pepperoni-pizzan ur ugnen och tar den till Ben vid kajen. Okej, Bella. Det är orättvist. Jag missar matchen för den här fåniga pizzans skull. Så här gör man ett bra anfall. Och så här gör man ett bra försvarsspel. Ja, det finns ju inget för oss att göra här. Vi kan ju lika gärna gå hem. Och så här gör man en saxspark. Åh, min rygg! Den här pizzan luktar lite rökigt. Lite för rökigt. Åh nej! Hjälp! Det brinner! Det brinner! Mål! Det är en gräsbrand i Pontypandyparken. Det är en gräsbrand i Pontypandyparken. Penny, vi bekämpar elden nerifrån sluttningen. Elvis och Ellie, evakuera alla från läktaren. Jag är glad att alla är oskadda. När det uppstår brand i en sluttning är det alltid viktigt att hålla sig nedanför lågorna eftersom eld och rök rör sig uppåt väldigt snabbt. Förlåt så mycket, brandman Sam, och förlåt mig, Bella. Jag ville bara kolla på fotbollen, men jag borde ha koncentrerat mig på pizzorna. Jag förstår precis, Herman. För vet du, jag älskar fotboll lika mycket som du. Är det sant? Det här är oacceptabelt. Jag måste nog flytta mig lite. Eriksson, jag behöver din hjälp. Jag tänker backa lite. Ropa när jag ska stanna. Okej, chefen. Fortsätt du bara. Fortsätt bara. Vad händer? Eriksson! Kära någon!
Det var för att du fick sitta i mitten. Då så. Vem är på tur? Jag! Det är jag! Ja. Det är min tur! Okej då. Dags för två till. Flytta på er, ni snälla. Här finns inget att se. Hej, jo, Lisa! Kom och titta på det här! Hoppsa! Oh, så där. Stanna där. Lugnt och försiktigt. Är allt bra här, chefen? Åh! Vad ser det ut som, Eriksson? Åh nej! Fyrverkerier! Det brinner! I tältet! Där fyrverkerierna ligger! Brinner det i tältet där det ligger fyrverkerier? Det där riskerar att bli en jättesmäll! Det brinner i tältet där det ligger fyrverkerier! Du måste komma tillbaka, Sam! Jag kommer genast. Håll er på avstånd! Fyrverkerierna kan smälla av när som helst! Mikael, vad har du gjort? Någonting dumt. Penny, du ser till att släcka runt lådorna med fyrverkerier. Jag tar hand om resten av branden. Jag har gjort det. Okej, någon som vill leka en av mina lekar? Ja! Vad som helst förutom att göra en mumie, men... Jo, den här leken heter Sätt svansen på den kusliga katten. Känner någon mer att det luktar bränt? Mitt hus! Mitt fladdermus! Det här är så skönt och fridfullt. Det brinner på kaféet! Stopp! Vi måste ringa brandman Sam. Skannar av området. Fritt fram i köket. Stationschef Stil har äntligen gett upp när det gäller äpplena. Ja, han står där, Elvis. Det brinner på en barnfest på Fina Fiskens café. Det brinner på en barnfest på Fina Fiskens café! Det brinner mer och mer. Hör på mig nu! Lägg er ner på golvet! Kryd så lågt ni kan! Kom igen! Be som Penny säger! Dörren är blockerad och barnen är instängda längst in. Elvis, du tar slangen och jag hämtar kofoten. Brandsoldat Sam, luft 100%. Är du klar, Elvis? Jag är klar, Sam! Backa undan allihop! En i taget. Ta min hand och ner med huvudet. Det är bra, Malin. Kom till mig. Var är Sara och James?
Alla barnen är ute, chefen. Men håll alla på avstånd tills vi har branden under kontroll. Sådär. Nu är det jämvikt. Tack, Elvis. Vi har bitarna här tills vi kan skicka tillbaka dem. Ursäkta. En bit till. Lady Puffertass och Herman har ramlat ner i floden. Lady Puffertass och Herman har ramlat ner i floden. Elvis, ta med Saturnus. Min Herman är nedströms. Hunden är nedströms. Du åt upp mina korvrullar. Ta det lugnt. Vi ska hitta dem. Jag skickar upp Saturnus nu. Där är han. Herman, ta tag i den här. Hallå Elvis. Herman är räddad, men jag ser inte hunden. Saturnus har hittat Lady Puffertass. Hon är på väg ut mot havet. Vi hinner inte fram i tid. Jo då, om vi tar en genväg. Var beredd nu, Penny. Hallå Elvis. Lady Puffertass är välbehållen, räddad och väldigt slickig. Herman, vet du, om ett djur är i fara ska ägaren aldrig försöka rädda dem. Ring alltid efter räddningstjänsten. Och lek aldrig nära vatten om det inte är en vuxen med och håller uppsikt. Förlåt mig. Men du visade omtanke. Du kanske är redo att få en egen hund. Glöm det. Hundar är olydiga. Ber man om en sak så gör de något annat. Och de hamnar jämt i en massa trubbel. Låter som någon jag känner. I den här dimman blir det som att leta efter en nål i en höstack. Sikten är väldigt begränsad. Så vi kör halvfart. Vi börjar söka öster om Pontypandy ön först. Kom. Vart ska vi åka, pappa? Vi ska hjälpa dem att hitta Tom. Sikten är sämre än jag trodde. Och strömmarna är ganska starka. Båtmotorer! Här är jag! Hallå! Här är jag! Jag är här borta! Inget kommer upp på radarn. Gummibåten kanske är för liten för att synas. Se till att hålla ögon och öron öppna. De hör mig inte. Åh! Hallå! Jag är här borta! Hallå! Jag är här borta! Hallå! Vad jag längtar efter min helikopter! Det blåser från nordväst. Tidvattnet vänder om 3 timmar. Plus att vi måste räkna in strömmarna. Där! Där borde Tom vara. Och Sam letar här borta. På fel ställe! På fel ställe? Sam! Hör du mig, Sam? Charlie, jag hör dig. Ni måste ändra kurs. Tom borde vara väster om Pontypandyön. Mycket längre ut från land. Är du helt säker på det, Charlie? Ja, jag har fiskat här i många år. Jag är lika säker som en Pontypandy-fiskare kan vara. Penny, Ben, ni hörde vad han sa. Vi ändrar kurs. Uppfattat, Sam.
Håll i er, ungar! Är du säker på att han är där, pappa? Jag hoppas det, Sara. Jag hoppas det. Jag vet inte hur länge till jag orkar hålla i mig. En motor? Det är en båt! Hallå! Hallå! Ja! Fantastiskt! Ni hittade mig! Sådär ja, Tom! Åh, tack ska ni ha. Åh, jag trodde jag skulle behöva simma. Det är Charlie du ska tacka. Han sa vart vi skulle leta. Ohoj där! Tack, Charlie! Om det inte vore för dig så skulle de inte ha hittat mig. Du är en klippa! Det blev visst en ganska bra dag i alla fall. Vår pappa är bäst. Han är den bästa pappan i hela världen. Alla som håller med, tuta nu. Brandalarmet går och snart har vår sand ryckt ut med fart. Ingenting går Sam förbi. Vet vart han ska hugga i. Nu är vår hjälte här. Brandman Sam, oss rädda från besvär. Brandman Sam, när något går på tok. Sam är modig och klok. Brandman Sam. Grodföreställningen. Åh, visst ser utomhusbadet underbart ut. Ja, det gör det verkligen. Och säkerheten är kollad. Lycka till med showen. Min grodföreställning kommer att bli helt fantastisk. Alla barnen kommer att utföra en dansuppvisning i vattnet, utklädda till grodor. Ha, jag önskar att jag kunde se det, men jag ska leda en skogsbrandsövning idag. Sommaren har knappt börjat och det är redan kokhett ute. Synd att jag är förkyld. En extra brandsoldat biter ihop in i det sista, oavsett hur sjuk han är ni. Eriksson! Små grodor, fantastiskt! Hur går det för dig med grillen, Ture? Allt är klart för ikväll. Vad fint du har lagat den där hägen. Tackar! Inget som inte en klick superlim kan fixa. Åh nej, det behövs nog lite mera lim. Bra jobbat allihop. Okej, James, nu tar vi den stora finalen. Inte illa, James! Det där är verkligen vad jag kallar en groda. Det är orättvist! Varför ska James få vara den stora grodstjärnan? För att James har lärt sig allt om grodor och hur de rör sig faktiskt. Och han har varit jättemycket på att dansa i sina simfötter. Det är jättesvårt. Jag skulle kunna göra det mycket bättre. Titta! Herman, det är inget fel med att vara en vanlig groda som oss. Men jag vill ju vara den stora stjärnan. Folk borde applådera åt mig. Mig! Då sätter vi igång, hörni. Okej, första delen av övningen. Flyg så att vi är ovanför tåget. Det ska bli Sam. Herr Maxo, titta! Ditt samtal funkade! Det är ett UFO! Ett UFO? Rymdvarelser! Herman? Shh, jag gömmer mig för rymdvarelserna! Ledsen, Sam! Vi måste åka tillbaka till räddningscentret tills snöstormen dragit förbi! Det är alldeles för mycket snö! Jag har det. Snö! Släpp av mig här, Tom! Åh,
fantastiskt! Det är en rymdvarelse på taket! Det är farbror Sam! Klart att det är. Det vet jag väl. Ja? Hej! Jag är ledsen, Sam. Jag ska tänka mig för innan jag sätter en låda på huvudet. Du menar väl en astronauthjälm, Garrett? Just det. Kom med allihop! Himlen klarnar nu! Förlåt att jag försökte lura er förut. Jag gick inte på det. Det finns inga rymdvarelser. Jo, det finns det visst. Jag hade besök av en igår kväll. Hade du? Ja, det var en liten grön gubbe med 7 ögon, 12 tentakler, lila mustasch och... Wow! Det är ett norrsken! Aurora Borealis! Visst är det fantastiskt? Jag ska berätta vad som är fantastiskt. Herman säger inte ett ljud. Ett litet steg för Herman. Ett jättesteg för mänskligheten. Du stannar där, Gareth. Eftersom jag är drakkonungen vill jag bara lägga till några sista små saker. Och när drakkonungen har en eldsprutande drake blir jag den största konungen. Någonsin! Skåda! Min drake! Wow! Den är fantastisk! Den är toppen! Den brinner! Va? Och den kommer rakt emot oss! Åh nej! Den rullar rakt mot stationen! Jag tror jag måste ringa till brandman Sam. En eldsprutande drake har satt eld på Bessys lokstall. Det var något nytt. En eldsprutande drake har satt eld på Bessys lokstall. Min Bessie står i lokstallet. Är hon Albrand är släkt och Bessie är oskadd, chefen. Tack för det, Sam. Ja, Ellie. Jag kom ju inte in i rökrummet idag. Men jag fick slåss mot en eldsprutande drake istället. Just precis, Elvis. Käre värld. Nu skulle jag tro att Herman får sig en rejäl åthutning. Från brandman Sam? Nej. Mycket värre. Herman Price! Jag kan inte fatta att du nästan satte stationschef Stils Nelly... Jag tror du menar Bessie. Stationschef Stils Bessie i brand! Förlåt mig, mamma. Jag gjorde det inte med flit. Jag vet att det var en olyckshändelse, Herman, men du lekte med tändstickor. Och det är någon... Ingen fara, James. Snart framme. Nu har jag dig. Tack, Sam.
Här är två fribiljetter till premiären på min nya spionfilm. Den kommer att ha de mest spektakulära stunds du sett. Det låter bra, Herman. Men se till att de inte blir för farliga, okej? Okay? Ja, Sam. Fortare! Fortare! Den här biljaktscenen blir helt suverän. Du får väl med allting, Sara? Ja, Herman. Sikta på den där muren av tomkartonger, James. Det är nu du råkar ut för en spektakulär krasch. Jag klarar det inte. Ingen fara, James. Gör ingen bland massan. Den här killen Maxine är förträfflig. Påminner om mig själv som ung. Det är James i en skenande lådbil på väg mot kajen. James Jonsson sitter i en skenande lådbil på väg mot kajen. Det var ju det jag sa. Hjälp! Var är jag? Var inte rädd, James. Jag är här bakom dig. Jag har det. Wow! Fantastisk räddning, farbror Sam. Du skulle ju köra in i kartongerna. Verkar som att jag lika gärna kan göra alla stunds själv. Dina stunds börjar kanske bli lite för spektakulära, Herman. Förlåt oss, Sam, men det är lugnt. Vi har bara en scen kvar att filma och den är inte det minsta farlig. Jag lovar. Okej, Herman. Lycka till då. Jake Pond, superspion. Scen 57. Uppgörelse i skurkens näste. Börja! Mr. Pond, jag har väntat på dig. Glåpfinger! Och dörren är blockerad. Det är för många lådor. Jag måste gå upp. Kära någon. Jag har aldrig burit på min bil förut. Men någon gång måste väl vara den första. Det blir trevligt att äta hos Doris. Det blir trevligt att äta hos Doris. Varför tackar jag ja? Hon gör säkert fyllda paprikor igen. Kära någon! Hjälp! Jag borde nog ringa brandman Sam. Där är ni ju. Hur har det gått? Vi har inte hittat någon. Va? Hittar ni ingen brandpost? Jo, men ingen liten pingvin. Köpet och Doris Price och en pingvin är fast på övervåningen. Det brinner i snabbköpet och... Och Doris Price och en pingvin är fast på övervåningen. Ja, just det. Eleonald, ni tar Venus. Uppfattat, Sam. Penny, Elvis, vi tar Jupiter. Tror du att det kan vara våra pingvin, Sam? Ja, det är ju inte helt omöjligt, Elvis. Oroa dig inte, Herman. Sam är på väg. Ellie, vi tar hand om branden. Elvis och Penny, ni räddar Doris och pingvinen. Brandsoldat Simon. Brandsoldat Sam. Lugn, 100%. Det är den lilla pingvinen! Fort nu, Elvis! Hej på dig, lilla pingvin! Han luktar verkligen fisk! Förlåt för att jag inte sa att jag hittade pingvinen. Jag tänkte att han skulle vilja bo hemma hos mig. Man måste veta hur man tar hand om ett djur innan man kan ha det boende hos sig. I ett zoo har alla djuren det nästan som när de lever ute i det vilda. Och de har djurskötare som tar hand om dem. Och jag borde ha varit mer försiktig med mina doftljus också.
och inte blockera dörren med lådorna. Jag är säker på att du inte kommer göra om det, Doris. Skaka, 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 skaka. Ja, det gick ju fint, fint, chefen. Men det finns lite sand kvar. Fantastiskt! Den där gamla skaka, skaka, skaka-metoden funkar alltid lika. Det gick bra. Ja, vilken tur att vi har lite sand kvar. Skaka, skaka, sand. Skaka, skaka, Ellie. Jag har fått nog. Jag tänker inte spela med dig längre, Herman. Eller den där fåniga pingvinen. Lyssna inte på honom, Pengy. Kom nu, vi ska visa dem. Herman! Men, nej nu. Jag har försvarat dig. Jag har sagt åt alla att du är en superpingvin. Och allt du gör är för mig att trilla och se fånig ut. Daniel har rätt. Du är en fånig pingvin. Med strålkastare! Bort från isen allihop! Jag kan inte! Jag måste ringa Bramman Sam. Herman Price är fast på en brinnande isbana med en pingvin. Sa han pingvin? Kom igen, vi tar Jupiter. Åh nej! Det brinner i huset! Ingen fara, chefen. Jag tar hand om det här. Min stackars fina lilla stad. Skåda mina fantastiska cirkusfår. Som om det skulle vara något. Vänta tills du får se dem hoppa över det stora hindret med kaffekoppar. Hoppa mina ulliga vänner. Hjälp! Bäst att jag ringer till brandman Sam. Det är en flock med får som springer runt i hela Pontypandy. Det är en flock med får som springer runt i hela Pontypandy. De verkar komma åt det här hållet, chefen. Nej! Min miniatyrstad! Vi måste handla fort och sätta upp en blockad. Okej, jag vill att Arnold, Ellie och Elvis kör fram alla våra fordon. Då kan vi blockera den gatan och den gatan medan vi omringar fåren här. Uppfattat, Sam. Vi behöver våra djurräddningsuniformer. Vi omringar de förrymda fåren nu, chefen. Det var väl för väl då.
Kom tillbaka, din rackare! En nödraket har skjutits upp från Pontypandjön! Penny, gör i ordning Neptunus. Elvis är på väg. Hanna! Ben, vad långt bort du hade drivit. Strömmen är väldigt stark här. De letar efter oss borta på ön. Men vi är ju här! Hittat något? Nej, ingenting. Sam, de är inte här på ön. Vi måste hitta dem. Fortsätt leta där. Jag åker norrut. De kommer väl hitta oss, eller hur? Självklart. Sam och alla de andra ut och letar. De hittar oss. Vad var det jag sa? Det är Ben och Hanna. Jag har hittat dem. Vi kommer dit. Det är mitt fel, Sam. Jag borde ha stannat när jag började få ont i axeln. Ja, man tänker inte alltid efter innan det är för sent, Ben. Tur att du hade Hanna med dig. Är du okej, Hanna? Jag kom ju inte i mål. Sätt igång. Slutför uppgiften. Är du säker? Ja, du kanske behöver lite hjälp. Kom igen, Hanna! Full fart nu, Hanna! Oh! Ja, hurra! Jag klarade det! Vad klart att du gjorde, Hanna. Vi visste vad du skulle göra. Ja, får vi höra en stor applåd för Pontypandys nya kajakmästarinna, Hanna! Ja! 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 Brandalarmet går och snart har vår sand ryckt ut med fart. Sam förbi vet vart han ska hugga i.